Elin, nu har det blivit klart med ny klubb. Berätta för alla. Ja, det är så att jag ska spela i UNSK Prag tillsammans med syster Frida. Ja, och det är ganska snart. Ja, jag fick reda på det igår, blev det klart. Och jag åker redan imorgon. Imorgon söndag? Yes. Vilken typ av kontrakt har du? Jag hörde att du ska bland annat förstärka laget under Euroleague-spelet. Men är det ett sånt här kontrakt som bara varar den perioden, eller? Det här kontraktet varar fram till 15 december, då sista Euroleague-matchen. För det är tänkt att amerikanskan då, som jag ersätter, ska vara att jag ersätter det fram till jul, sen kommer hon bara. Så kontraktet gäller fram till juluppehållet. Ja, det måste ju kännas fint för dig att få spela tillsammans med Frida nu igen då. Ja, det ska bli otroligt roligt. Det är alltid speciellt att spela med Frida, så det ska bli jättekul. Och nu kan ju Telje glömma dig för den här säsongen. Ja, jag sa det igen så förut. Räkna inte med mig mer. Vi har ju ett par andra tjejer nu i Tjeckien där. Martina Stålvant och Faria spelar i Brno. Ja. De hade en riktig holmgång senast. Ja, just det. Och efter förlängning så jag vann Frida och dem. Ja. Vet du någonting om ditt nya lag, Elin? Ja, så jag var ju nere och hälsade på Frida för en vecka sedan. Mm. Så jag har ju träffat alla spelare och coach och sådär. Så ett jättehärligt lag och många duktiga spelare. Alla är riktigt bra spelare. Så det ska bli jätteroligt. Ja, jag har ju sett dig nästan varje dag träna på egen hand här i Täljehallen. Så att i form är du, eller hur? Ja, det måste jag vara. Med all den här träningen så det borde jag vara. Det är lite matcher. Det är väl det enda det att de inte har spelat match på. Ja. Ja, det vill vara universiaden där i Kina, men det är ändå några månader sedan ändå. Mm.